Ja, det handlar ju om en massiv utbyggnad av fas 3 som Socialdemokraterna tänker sig. Man föreslår att 50 000 kurser ska ersättas, ska ungdomar sen gå in i 50 000 platser. Och så ska man vandra mellan platser och kurser och till slut så landar det här i en massiv utbyggnad av fas 3 som jag tror kommer få lite av den rollen som förtidspensionen hade tidigare för Socialdemokraterna. Men Stefan Löfven tycker att era åtgärder med sänkt krogmoms och sänkt arbetsgivaravgift inte har fungerat. Är inte det ett bättre alternativ då? Han går till och med längre än så. Han säger att de inte har gett några jobb alls. Och låt oss konstatera att restaurangsektorn har vuxit med 40 000. Det är 50 000 fler unga människor i arbete. Det är över 150 000 som jobbar i hotell, restaurang, detaljhandel och hus och tjänster än vad det var när vi tillträdde. Så när han påstår att det är inga jobb alls så är det helt enkelt felaktigt. Samtidigt så säger också Stefan Löfven att man vill införa i offentliga upphandlingar att de ska tvingas ta med de här traineeplatserna exempelvis. Vad tycker du om det? Man kan säkert se vad som kan göras för att få fler lärlingsplatser, men när Socialdemokraterna brett bygger ut kurser och platser, ja, då handlar det om att skapa i princip en labyrint för unga människor där den enda utvägen är till slut fas 3. Men vad är bäst, inget jobb eller en traineeplats? Det bästa är att vi får fler jobb i företagen och då ska man undvika att slå ut jobb genom höjda arbetsgivaravgifter på unga. Man ska undvika höja restaurangmomsen som kommer slå ut många ingångsjobb för ungdomar och man ska undvika att nedmontera vårt utbildningssystem.